là. Genau, steht die Lade fest. Vintern tror jag. För då kan man åka skidor. Fast sommaren är också bra. Brukar du röka? Ja, ibland. På fester. Hej! Hej! Vad ser du? Ja, jag var med en kompis. Jaha! Och vad heter hon? Hej! Så nu är du hemma? Han har varit på dejt! Har du redan skaffat sig? Lägg av! Har du rökt? Nej. Johan? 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 Ljug inte för mig. Jag har känt den här jävla lukten varenda dag. Det var ju bara ett bloss. Du om någon borde väl veta bättre. Det var ju bara ett blott.